Okej, David Johannesson, LSK, vår LSK-profil i vår hemmamatch på söndag mot IK Sirius. Hur är läget? Jättebra. Det är mycket VM-fotboll på tv på kvällen nu kanske? Ja, då är tur att de är relativt tidigt så man kommer i säng. Vilket är ditt favoritlag till VM-trofén? Ja, om vi ska gå enligt mitt tipp då som jag gjort så är det tar Tyskland hem det. Men ja, vi får se. Det är många bra lag med. Det blir väl Costa Rica antagligen. Vad tycker du om ditt smeknamn Sniper? Ja, vad ska jag tycka? Det har hängt i som årstiden och det är bara eldades på förra året när Jonas kom och hade tryckt upp en caps. Så stod Sniper 19 på, så då tog det fart här i Chile också kan man säga. Så det är något som har hängt i ett tag och det är bara kul. Du har haft en mycket stark säsong så långt. Hur känner du själv? Mm. Det är exakt så jag känner. Det är ju både individuellt och för laget så har det gått jättebra. Så jag är hur nöjd som helst. Det är bara kul att komma hit. Det är kul att stå här också nu. Så jag är nöjd. Det är ju en tuff konkurrens om platserna. Nu är ju alla friska och hela. Hur ser du på den speltid du fått? Nej, jag är nöjd. Jag har startat betydligt mer än vad jag gjorde min debutsäsong. Så jag är jättenöjd. Men det är som du säger, vi har... Ja, på min position där vi är fyra duktiga anfallare liksom, som det spelar nästan ingen roll vem som spelar utan det, alla är bra fotbollsspelare så nej, men jag är nöjd med speltiden, hoppas det blir mer. Du har nu uppe i 9 mål och delad skytteligaledning. Har du satt upp något eget mål för säsongen? Antal mål? Kul att fråga med målet då, för mitt mål i år var att bli bättre än fjolårets säsong som jag gjorde 8 då. Okay. Så jag är redan i hamn så jag vet inte vad nästa mål blir. Jag får tänka lite på det, men det känns bra att det har gått som det har gått och att jag sätter lite mer bollar än vad jag gjorde förra året. För då kunde det bli någon miss extra kanske. Men jag är nöjd med det så länge. Nu senast var det även straffskytt. Hur väljer ni det i laget? Det är en bra fråga. Jag tycker att jag har stått med på lappen. Vi har 2 gubbar som står som straffskyttar. Jag har varit med nu i 5-6, kanske 7 matcher och vi har aldrig fått en straff. Och nu fick vi en och jag kände att det här finns ingen som... Du gick och tog bollen själv? Ja, men jag kände att det är min tur nu alltså. Jag har tjatat på den straffskytten sedan jag kom ungefär så. Den är viktig. Och det har gått med några gratismål också i alla fall. Mm. Gratismål är vi kanske inte, men ja, det var skönt. I år har vi också ett U21-lag i klubben. Du har även spelat några matcher där. Hur ser du på den möjligheten för LSK? Mm. Nej, men alltså det... Det är så, alla ska ju på matchträning, så vi som börjar på bänken, det är liksom en oskriven regel att vi spelar U21-matchen då. Mm. Så spelar jag 30 minuter av laget och ska jag liksom fylla på med 60 i U21 så att alla är i matchträning och liksom, och det är även bra alltså, ja, eftersom vi är dem lite äldre där och liksom, det är väl jag även i A-laget nu kanske, men då liksom, det är väl bra självklart för många A-lag spelar också, ta lite frisparkar, lite straffar och liksom och få vara lite ledare. I en sån miljö också då, så jag tror bara det är positivt att, och framförallt att få matchträningen då. Sen har vi en annan viktig funktion också, att ni kan ju faktiskt skola in våra U17-killar på ett väldigt bra sätt. Ja, men det är det med att man är liksom lite, du får vara liksom lite där uppe och ta hand om de yngre killarna som kommer upp. Och det är också någonting naturligtvis, det är lite skillnad på att spela U21 och A-lag, men det får man först ta det på varje och liksom ställa in sig på att göra så bra man kan. Och det tycker jag vi har gjort hittills, det har gått jättebra där också. Mm. Vi ligger nu i topp i Superettan. Vilka ambitioner tycker du att vi ska ha? Ambitionen för år som är uttalad, det var jag kommer bättre än förra året också. Det är liksom, det ser ju bra ut just nu då. Vi kommer 9, men ja, jag tycker vi har så bra lag och vi har så bred trupp och sen jag har flytt med skador och avstängningar. Liksom det är till och med folk som inte är med i truppen nu och det är inte ofta som vi gäller ska ha haft då, utan vi har jättebra och bred trupp så jag tycker att vi ska vara med uppe i toppen och kriga och jag hoppas att vi får ta den här matchen nu imorgon till att börja med och sen så en till innan det uppehåll och jag hoppas att när sommaruppehållet går igång så hoppas jag att vi ligger kvar där vi ligger till att börja med då. Ja, vi har ju 2 matcher för matchen nu, torsdag, Varberg, söndag, Sirius hemma. Vilka förväntningar tycker du vi ska ha? Hur många poäng ska vi ta för att vi ska känna oss nöjda? Ja, 6. 6 poäng? Ja, det låter härligt. Ditt tips, David, på de 2 matcherna? På bägge 2? Ja. Imorgon blir det tillknäppt nere i Varberg. Jag tror att vi vinner med 1-0. Tror det är. Vi brukar göra mycket mål, men jag tror det blir tillknäppt imorgon. Så 1-0 vinner vi imorgon. Sen tar vi Sirius med 3 timmar. Hej David. Tack. Tack så mycket. Lycka till. Tack.